Vår fröken Elisabeth Axelsson. Och en fröken i Adolf Fredriks. Mm. Som skriver... Björn Andresen är väldigt okoncentrerad och pratig för närvarande. Detsamma gäller i viss mån Annika. Tacksam för hjälp. Så att det är nog... att vi är nog ändå väldigt påverkade av... Mm. Förstås att mamma har försvunnit. Och att vi inte vet vad som har hänt. Mm.